Kol är ett grundämne som finns överallt. I oss människor, i växter, i djur, i jorden och atmosfären. Kolets kretslopp sker i olika former. Kolet förekommer både i luften och lagrad i skogens träd. Detta betyder inte att atmosfären skulle vara fylld av grillkol, utan i atmosfären uppträder kol i form av koldioxid. En gas som består av en kolatom och två syreatomer. Koldioxiden bildar tillsammans med andra växthusgaser ett skyddande täcke som hindrar att värmen läcker ut i rymden. Under detta skyddande täcke har jordens nuvarande artrikedom utvecklats. Kolets kretslopp börjar i växternas fotosyntes. I klorofyllet binds solens energistrålning som omvandlas till socker eller glukos med hjälp av vatten och näringsämnen. Koldioxiden i atmosfären omvandlas till fast form. Samtidigt frigör syre till atmosfären. Hälften av det socker som träd tillverkar använder de för att växa. Träd omvandlar glukoset till andra sockervarianter, såsom cellulosa, så att stammar, grenar och rötter kan växa. Kolet binds och lagras i dessa. Den andra hälften av glukosen använder träden själva. Trädets celler andas och förbränner glukosen för att få energi. Glukosens kol frigör som koldioxid till atmosfären. Då träd ruttnar eller nedbryts så frigörs resten av det bundna kolet så småningom till atmosfären. De svampar och mikrober som bryter ner träden använder det socker som cellulosan består av för sitt eget energibehov. Deras celler andas och frigör så koldioxid till atmosfären. Vi människor är också små kollager. Dessutom kan vi genom vår aktivitet lagra kol. Vi kan snickra och bygga olika saker i trä och sköta om dem så att de håller och lagrar kolet länge. Hurdant kollager skulle du tillverka?